Ja, hej och välkomna till Varpskottmästerskapet i att bygga pyramider. Det här är en enveckas tävling, så under en veckas tid så får ni bygga en pyramid och typ skicka som videosvar på det här klippet. Så, och där ni vinner är äran att ja, det är äran och ja. Jag tänkte, det är väldigt många som säger, ja, kan inte du plugga min kanal liksom, typ shout out. Så det här är er chans att få en shout out. Så det är typ ja, jag tänkte en prispall på 3 stycken vinnare eller så att säga. Eller ja, en vinnare och en två och en trea. Så. Så ni får era kanaler pluggade och så visar jag upp klippen på era pyramider. Hur som helst, tävlingsreglerna som så här att ni får använda vilket material ni vill. Och jag har ju använt kobbel som ni ser, så det är inte svårt att överträffa den här designen, hoppas jag. Och ni får vara hur kreativa ni vill när det gäller material och sådär. Och det är jag som är enväldig domare som sagt var, så att det är bara mig ni ska imponera på. Och ett sätt att imponera på mig är att använda mitt texture pack. Det uppmuntrar jag till. Det är alltså Valpcraft. Och det finns att ladda ner, det finns länk till det i kukbaren. Här nere i descriptions som det heter, eller kanske heter, ja. Hur som helst, ganska simpel design att klå. Ni får göra hur stora ni vill eller hur små ni vill. Kan ni göra en liten mini pyramid så, och den är typ extremt snygg, så då kan ju det vara ett alternativ. Så att storleken kan spela roll, men inte nödvändigtvis. Har man gjort en riktigt snygg som är medium size så är det okej. Eller har man gjort ett kolossalt bauta stor som är jätteful, så då ja. Så, nej men bygg hur, vad ni vill och hur ni vill. Eller ja, inte vad ni vill. Ni ska bygga en pyramid i alla fall. Så, och det är en vecka håller den här tävlingen på. Och så nästa måndag så kommer jag berätta vilka som har vunnit. Så, och då får ni ja, lite gratis reklam för era kanaler och så. Så, och förhoppningsvis så har jag en ny tävling på gång då också. Så jag får tacka för mig och hoppas se fram emot era bidrag. Så tack för mig, hej då!